Nu har ni fått lite mer kött på benen när det gäller att koppla stilmallar till Dreamweaver och formatera produktionerna. Jag har inte visat alla saker som man kan göra och jag tänkte att ni skulle få experimentera lite och se vad det är för någonting som ni kan åstadkomma själva. Jag kommer såklart fortsätta lägga upp filmer när det gäller stilmallar och Dreamweaver. Men till en början med så tycker jag att ni ska testa själva lite grann. Ni har nu fått ett projekt i och med den här filmen. Jag kommer ju också lägga till information i klassrummet om vad det är för någonting som ni ska göra. Ni ska då koppla en stilmall, ni ska formatera produktionen och ni ska använda utav det här projektet som jag har gett er tidigare. Den här zippade filen som jag gav er. Så ni ska ta den här och så ska ni göra den till er. Ni ska göra den så att den fungerar och känns som att det här är en produktion som är jag. När ni är klara så ska ni såklart zippa den hela produktionen och skicka den till mig. Lycka till!